Hej allihopa och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag vaknade för typ en timme sedan. Jag ska köra upp nu och hämta mina kusiner och så ska vi dra på museum. Vi ska till Tekniska museet och så ska vi till den här slottsmuseet. Jag har planerat detta fett länge faktiskt nu. Och så tänkte jag liksom så här. Det här är ju min sista vlogg innan jag åker på semester. Så på onsdag åker jag på semesternätter och då börjar min första Makedonien-vlogg. Är ni taggade på Makedonien-vloggar? Tumma upp om ni är taggade. 12 seconds later. Nätter, vi har precis kommit till det här museumet. Slottet. Jag har hämtat upp Emir. Och här är Samir. Alla ser likadana ut. Hela familjen är exakt likadan. Den där tvn ser ut som en... Vad ser ut som Emir? En kuk som blöder. Och hon här, netan här, hon ligger där. Hon väntar på något bra. Vad står det? Boris. Är han Magideon? Här har vi Elkenetor. Jättesexy papaseita. Nu är vi inne i ett tillfälligt romnetor. Och kolla vad jag hittat, såna katter som vinkar. Åh, den där förstörde mina ögon. Vilken? Oh my god. Annette, är du där nere? Ja, men det ser ut som att den går ner. Ja, jag trodde också jag blev rädd alltså. Where are we now? Här är våra modeller, modern fashion. Där är de. Åh, så sexigt. Det här är sån skräckfilms någonting. Nu ska vi upp till, vilken våning är det? Fjärde våningen. Vi har typ varit på olika, vi har gått vilse och sånt också. Vad är det här? Hon har tappat sitt barn alltså. Det här är olämpligt för barnnätter. Här har vi olika speglarnätter. Är det så när man kan bli god i vikt? Nej, det är likadan. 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 Man går så mot sidan. Det här är läskigt nätter. Kolla på mullen. Vad säger han? Ingenting. Att hans haka har fastnat. Nätor, jag ska in här. Jag kommer gå i vilse och vänta. Oh my god. Oh. Vänta. Oh. Annette. Kolla Nätor, jag är bredvid allt. Yay. Hallå Nätan. 12 seconds later. Nätor, det är skitvarmt här inne. Jag håller på att dö. Annette! Åh, oh, det är bastu här inne. Åh, så gulliga de är. Den går ner som en jävla orma. Så coolt. Annette, vänta, jag får filma. Vi är tillbaka nu till där det är uppstoppade djur. Vi är klara nu här på slottsmuseet och nu ska vi till Tekniska museet. A few inches later. Vad tyckte du Samir om slottsmuseet? Ja, det var bra. Var det bra? Ja, när vi gick till dinosaurierna så det var intressant. Nice. Vad tyckte du Emir? Allt okej. Okay. Det var okej? Okay. Ja. Här är vi Nätor. Vi är inne nu på
Det står fartygets faror, så det är ju alla båtar som är här som är liksom som har funkt eller dött eller whatever, gått sönder och allt. Här kan ni se. Här finns någonting. Och här är någonting. Annette, behöver du bli räddad? Och är okej också. Okej, kolla Netto, det här är MS Öresund, så här såg det ut i en båt för många år sedan. Så här var det typ en kiosk, här står det stängt på så coolt, choklad, nougat, fransk nougat. Det här är typ den gamla versionen av Raffaello Chocolate. Kolla vilka julnätor, de är större än hela jag. De är typ 1,80 lång också, vänta. Ja, titta så lång. Ja, exakt. Men anyways, jag har glömt att uppdatera. Vi är inne på fordon, jag vet inte, bil, gamla bilar, gamla flyg. Kolla vilket flygplan. Old motorcycle. Motorcycle. Gammal vanlig cykel. Wow. Kan du köra mig till McDonald's? Med en brandbil, more. Och drive-thru vill jag ha. Fanns elbil på 2000-talet. Vad heter det, en elbil? Alltså kolla så plastig den ser ut. Det ser ut som en sån bilvagn i typ Willys för barn. Ja. Det är sant. Riktigt sjuk. Det ser ut samma som i min bil inne. Alltså. Kolla vilken bil ni är för. Den heter Adler. Vad heter den? Adler. Adler, bensindriven, 1938. A few moments later. Är det en riktig hiss? Funkar? Ja, det funkar. Kolla så stor hiss, man kan fan bo här inne. Funkar det? Vi har fastnat. Oh. Kan man gå in? Yes. Kan man? Yes, okej. Okay. Vad säger någonting sen? Nej, jag tror inte det. Vi ska in i ubåten ett år. Jag ska visa er. Här är ubåten ena delen. Och här är andra delen. Är det varmt? Vad gör man ens här? Oh my god. Det är under vatten. Vilken bastu det är här inne. Sådana äckliga soffor. Tänk så mycket svett det är på dem. Här ser jag väl folk. Och där, ja, Pia och Åke, och här kunde man snacka med Per-Åke och P-låten. Hur fan ska jag gå in här? Kolla inte hur så svettig jag är för det är så bastu här inne. Oh my god, alltså i filmer man ser när de snurrar på dessa grejer och håller på. Oh my god. Oh herregud. En till. Vänta. Kolla ner ett året för jag fått min ven. Alltså. Att komma ut i friheten igen ett år. Mina knän. Vad är det för bild där uppe? I'm dead. Här har de sån gammal traktor, en gammal bil, en gammal bil. Maskiner. Nu ska Samir testa att dra här 75 kilo. Kom igen nu Samir. Ja. Ja, det går inte. Sen vi alla tre måste testa. Händer och knäckt. Åh, mannen är arm. Jag lovar att man lagt vi alla testade och lyftade, det gick inte. Sen kom en gammal gubbe och hans fru. Och de lyfte den som ingenting. Man bara, va? Hur? Den som här, vänta. Wow. Så coolt att det är sånt tryck. Wow. Kolla nätor, efter Almuseum vi har kommit till förrättiden. 2000 years later. Vi har precis varit på museum och vi blev klara. Och vi var på ICA Maxi nu för vi var fett hungriga. Jag köpte en Red Bull och en Snickers. Och de andra, vad tog du? Cola och Snickers.
Och vad tog du? Mer och Snickers. Nice. Och ja, vi vet inte vad vi ska göra, men ni får väl hänga med så ser vi vad någon leder till när jag tar. 2 hours later. Jag drog hem faktiskt till mina kusiner så vi satt och chillade, kollade på lite serier, vi kollade på gamla bilder på våra föräldrar när de var små. Jättemysigt, det var jättetrevligt. Nu är jag faktiskt, jag står i kö för att jag måste handla lite mat. Jag är hungrig. Jag står utanför Donken på drive-thru. Måste äta lite. Jag har bara ätit frukost idag, 2 mackor, så klockan är ändå typ nästan 7. A few moments later. Yay nettor, I'm home. Jag ska visa nu vad jag har beställt. Beställt en stor pommes, en stor Coca-Cola. Nej, jag tappar mina pommes frites. Uff, det var så, fy fan, jävla skit. Kan man inte, de får stå där. En tryffeldipp. Jag har beställt 5 stycken double cheeseburgare. Och sen har jag också beställt 14 stycken chili cheese. Ni tänker, wow, så mycket jag äter. I know, men jag har bara ätit 2 mackor idag. På morgonen när jag vaknade klockan 12. Så det här blir liksom middag och lunch och mellanmål och kvällsmat. Vad vet jag. Mm. Det blir typ som en vlogg och en mukbangnettor. Ni får hänga med lite här. Oh. Vi hade jättekul idag faktiskt. Det var jättetrevligt. Jag har inte varit på museum på skit länge. Och speciellt de tekniska museet har jag inte varit på flera år. Och den här slottsmuseet har jag inte heller varit på skit länge. Och har inte varit på många delar där inne. Det fanns skitmycket att se faktiskt. Det var jättetrevligt. Jag rekommenderar att ni går dit också. Kolla, mens. Mm. Jättegott. Jag rekommenderar att ni går dit. Det kostar 40 spänn för vuxna. Och sen så kostar det, för barn är det gratis. Så mellan, vad stod det, 1 till 19 år är det gratis att komma in. Så mina kusiner fick komma in gratis och jag fick betala. Det är värt, alltså 40 spänn är ingenting. Så det var nice. Det här blir också sista vloggen för Malmö för denna sommaren då, eftersom att jag åker på semester till Makedonien ett år, som ni kanske vet, på onsdag, så det är 3 dagar kvar, och på onsdag så börjar min Makedonien vlogg, i alla fall number one. Jag är jättetaggad på att åka, alltså, semester, det är jättefint väder här också, men det är en annan grej att vara här på semestern och det är en annan grej att vara utomlands. Faktiskt. Mm. Mina chili cheese, jag har saknat en ettor. Oh my god. Mm. Har ni testat den här tryffeldippen? Den är så jävla god nettor. Den är skitgod. Och den är liksom dyrast av alla dippor. Alltså typ en dipp kostar typ, jag vet inte om det är 8 eller 10. Och den kostar typ 15 spänn. Man bara, okej. Okay. Ja, men vad fan vill du? Men du har också ätit pea, du får inte. Mm. Alltså jag har druckit upp den här kolan som ingenting. Den är typ slut snart. Så när jag äter så märker jag, ni kan få också märka att jag kollar väldigt noggrant så här på maten. För att jag vet inte, det är intressant att typ se. Det är så här typ intressant att titta på maten och sånt. Man bara, vad gott. Ja, det är så skönt väder. Jag är så taggad nästor. Jag har 3 dagar kvar på jobb. Och sen, bye bye bitches allihopa. Yes. Mm.
Men det här kommer jag spara till sen, så att det är lugnt. Ja, detta var min vlogg och min mukbangnetor. Jag tänkte avsluta vloggen nu. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Glöm inte nu att trycka tummen upp, kommentera och även prenumerera på min kanal. Och så ses vi i nästa vlogg i Makedonien-nätor. Yes, vad roligt. Ni får ha det så jättebra och så ses vi. Bye.